fortfarande bara fått banderollerna. Ja, allt kampanjmaterial ska till kansliet och det skrev jag jättetydligt i mejlet. Ja, men då får väl du sätta dig ner i bilen och köra hit de grejerna själv då. Ja, det var klistermärken, ballonger, hattar, Mariannkåler... Du, ursäkta. Ja, vad var det mer? Med kartongerna. Vänta lite. Jag har inte lust att öppna dörren för mig, bara. Vad heter jag? Mindra. Du får skynda dig hit. Det är fredag, klockan är 16:30 och jag ska till landet nu. Katrin! Ja, nej, det spelar ingen roll. Majken! Elinor! Skit dig, skynda dig hit! Jessica! Får man önska en trevlig helg? Ja, tack detsamma. Händer något kul? Ja, jo, för all det. Vi ska ha Bengt Wendberg och hans fru på middag. Journalisten? Jajamensan. Han ska göra en grej på Gunnar. Vi tänkte ha det lite så här hemma hos reportage och där. Så att det blir Gunnar, Sonja och jag. Mm. Ja, lite sådär sova med fienden. Precis, just det. Hur då menar du? Nej, jag ska inte snacka skit, herregud. Du känner ju honom. Ja, just det. Ja, sådär. Men alltså, berätta, vadå? Nej, det är bara... Sen jag blev ordförande i ungdomsförbundet så har han gjort allt han kan för att sätta dit mig. Ja. Jo, men det är inte lite hans jobb. Sen är det så, om vi ska vara riktigt ärliga, så har du väl inte haft världens mest kritvita förflutna, så det får vi väl ändå säga. Jag har inte rört en drog på 10 år. Nej, fint. Men jag känner till Wendbergs stil. Mm. Han ger en massa smicker och uppmärksamhet så att du börjar babbla. Du vet, man ska aldrig göra sig till för en journalist. Nej, som sagt. Ja, lycka till. Detsamma, detsamma. Tjena på dig. Ja, hej. Det är mot med Wendberg. Han är vaken den grabben. Han är inte intresserad av den pensionerade partiledaren. Han är nyfiken på mig. Vad jag tycker nu, idag. Om du förstår vad jag menar. In där, de ska inte mortlas, de ska smulas. Vad tycker du? Gott. Lite tunn. Theo! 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 Ja? Vart ska du med den där? Den här? Jag tyckte det var onödigt att den stod framme faktiskt. Varför det? Ja, för det första så har jag alltid tyckt att den här är lite för, vad ska jag säga, too much. Och för andra så har vi faktiskt inte betalat tull för den när vi köpte den. Vänta, vad handlar det här om? Du vet vad Wendberg vill, va? Ja, han vill väl äta middag och diskutera artikeln. Ja, det är det han vill att vi ska tro. Okej, vad vill han inte att vi ska tro? Det får vi antagligen läsa i tidningen imorgon, Sonja. Jag fattar inte. Va? Sonja, vill du ligga med finen? Va? Nej, precis. Jag bara tycker att det är oansvarigt att bjuda hit en journalist hem hit till oss. Det är ungefär som Hitler skulle ringa Stalin och säga: tjena, kommer hem på lite middag, kan vi snacka lite? Men det var väl ganska obehaglig jämförelse, även om det var typ så det gick till. Gjorde det? Ja, men Molotov-Ribbentrop-pakten. Ja, nu är det väl kanske inte andra världskriget det handlar om, utan nu är vi på 2000-talet, så jag försöker förstå det, Sonja. Jag hörde att ni pratade om mig. Hörde du? Ja, Gunnar någonting, sa ni. Nej, Gunnar sa vi. Gunnar? Ja, Gunnar sa vi. Jag sa till Sonja, här Sonja står du och förkunnar Bibeln. Och så sa jag bara, här Sonja står du och kunnar Bibeln. Så jag förstår ju verkligen att du hörde fel, så att du missförstod det där, men för att... Kunna, det är ett ord som nästan inte finns heller, så att det... Har du någon majsena? Det står framme på spisen, tror jag. Jaha. Tror du han märkte något? Ja. Ja. Hej, hej! Hej, välkomna. Tackar. Min fru, Annika. Jaha. Hej, Annika. Hej. Vad fint ni har det. Ja, vi trivs jättebra. Hej, det doftar gott. Är det viltgryta som vankas? Ja, det kan du lita på. Rådjur. Ja. Jag har fällt det själv faktiskt. Ja, härligt. Mitt under jaktsäsong och allting. Med licensierat vapen. Så det är kul. Det var inte svårt att hitta hit, va? Nej då, det ligger ju minst sagt centralt. Ja, det kan man verkligen säga. Det är bara att ringa på en taxi och säga adressen, så vips är man här. Vi tog bussen. Ja, nej. Herregud, det brukar vi också göra mestadels faktiskt. Okej. Okay. Mm. Tror du inte?
Jo, okej. Ibland så tar vi också taxi, herregud. Men det spelar ju ingen roll för att vi åker inte på tjänstekort, även om det är tjänsteresa. Så att det är ju en princip som jag har i alla fall. Jag har Ralf Hassle. Från ungdomsförbundet. Jaha, är det Ralf? Ja, just när jag hade möte med Ralf i morse slogs av vilken härlig kille, ordningsam och ren kille det är. Helt ren faktiskt. Jag var inte duschen än så, utan det är Theo, verkligen... Ja. Svara. Kom in. Hej då. Tack. Ja. Just det. Men kan du inte hämta den på måndag istället då? Vi har... Okej, jag kilar ner och hämtar den och sen så kommer du sen. Bra! Du får komma med grejerna nu. Lin, har du sett en sportväska här? Vet du om att jag jobbar över? Ja, bara för att... bra. Där, ja. Fint, tack. Jag har hittat den så att det funkade jättebra. Okej. Okay. Ja, var är du nu någonstans? Och ni har det trevligt där inne och pratar och så. Ja. Ja. Vad kul, ja, men kila in du så kommer jag. Jag ska bara leta efter mina linser här. Så att... Ja, har du linser? Nej, det är bara på ena ögat. Jag har en sån här så kallad läslins. Men det, jag har den här. Jag har den under handen här. Så, ja, okay. Så kila in du så kommer jag strax. Ja. Jajamensan. Jobbade jag på Sparbanken till hösten 88 måste det ha varit. Gud vad tiden går. Ja, det rinner på. Jo, men det stämmer. För att sen efter nyår 89 så började jag på Tullverket. Och där har jag ju varit sen dess. Ja, Tullverket, det låter väl himla intressant. Så har du, sa du Tullverket? Ja. Jaha. Alltså inom tullen, eller? Mm. Alltså där man alltså både tullar och smugglar, eller vad ska jag säga. Varför hamnar man där? Ja, man är väl bra på att se om folk har något att dölja. Ja. Vad fasen håller du på med? Vad tror du familjen Stasi där ute skulle säga om de såg det här? Vad är det? Ja, vad tror du? Knark. Ja, jag hittade i Ralfs väska. Ralfs? Nej, men varför det? Vad är det för knark? Ja, vad spelar det för roll? Vad gör du? Jag smakar. Varför det? De gör det i filmen. Ja, men du vet väl inte hur knark smakar? Smakar tjock. Skärp dig. Vi har ju två knarkhundar som sitter ute. Tänk om Wennberg skulle säga att vi hade en knarkgömmare hemma. Ja, men vad ska vi göra med det? Ja, vi spolar ner det förstås. Är det inte värt jättemycket? Nej, men snäll. Du rör väl inte ditt rådjur? Nej då. Vi bara tittar till att det inte puttrar över här. Nej, ja, vi står och beundrar det på avstånd. Som jag tycker man ska göra med vilda djur. Jajamän. Kom. Vad ska vi göra? Jag vet väl inte. Okej, du får ta och lägga den där påsen i Ralfs väska. Jag måste hämta den andra påsen i burken, va? Okej, vi kör så. Mm. Då står jag där i 7 timmar. Och till slut så skrider den här praktfulla bocken in. Och jag ska precis skjuta. Men då har vinden vänt och han får inte in. Det är inte sant. Ja, nej, det är verkligen knepigt det här med vittringar. Uff, i fasen. Jag minns själv, jag satt på pass en gång. Jag satt väl 9 timmar någonting och väntade på en ripa. Och plötsligt, vet du, så kom det gående rakt framför mig, vet du, mot mig. Så att jag upp med bössan, vet du, och sköt den i huvudet. Det var verkligen en underbar känsla, det var det verkligen. Men då ska man veta att du hade jag tur. Öppnar du ugnsluckan, nere Bussi? Vad fan? Inget. Jaha. Ska vi sätta oss kanske? Mm. Du
såg att jag la den där. Ingen kan väl ha tagit den, herregud, va? Men... Va? Men... Nu är den inte tunn i alla fall, gumman. Nej, jag hittade en påse majsena. Och gick och stärka upp den. Men nu får du komma och sätta er. Ursäkta att det tog lite tid, men nu är den i alla fall klar. Mm. Jag hoppas den ska smaka. Oh. Annika, du kanske vill börja? Tack. Nej! Va? Nej. Förlåt? Förlåt mig. Aj! Nu är det verkligen varmt. Vad gör du, Theo? Nej, det går inte att äta den. Varför då? Nej, därför att Sonja... Kan du berätta varför det inte går att äta den? Det är för att... Pappa, det är så här. Att... Det är något fel på råvarorna, men vi ska ordna det så att om du underhåller gästerna så... Jag vet inte vad ni håller på med, men det vill jag bara säga att det kan inte vara något fel på råvarorna. För jag åt en stor bit alldeles nyss och det smakade utsökt. Så, ta in det nu igen. Han har ätit. Han har knarkat. Åh, hej! Hej! Gunnar. Du, jag måste åka till landet. Och allt kampanjmaterial har inte kommit än, så att jag gav adressen hit istället. Det är 10 kartonger med 2000 ballonger och 500 hattar. Skulle du kunna hälsa det till Theo? Ja, ja. Just. Bra. Hej! Hej. Narkotikapolisningen. Fått i sig vitt pulver. 70 år. Ja, nej, jag tycker inte att du ska tala om för honom att han har fått i sig det där, för han kan bli alldeles för uppstressad. Försök att ge honom lite yoghurt istället och duscha kanske huvudet kallt. Var vaksam på förändringar i beteendet. Balansrubbningar, hallucinationer. Vilken adress ringer du ifrån? Hallå? Om vi inte märker någonting så gör ju inte Wennbergs det heller. Nej, men tulltanten, hon håller ju på med sånt här hela tiden ju. Ja, men han verkar ju helt normal. Va? Ja, hur var det nu? Jo, 2000 ballonger och 500 hattar ska kanske komma hit ikväll. Hon, lilltjejen, var tvungen att åka till landet. Jag är nog lika undrande som ni, men jag hoppas och tror att det här med maten ska få sin förklaring snart. Så, pappa. Vad gör ni? Släpp mig! Hörri! Släpp mig! Vad är ni där? Nej, jag vill inte gå in här. Hörri! Och jag förstår om det är så konstigt ut. Ja, lite. Vad skulle de? Gunnar skulle på toaletten. Jaha. Verkar det inte som han ville det? Nej, det verkar det inte. Men det ville han och han visste inte om det riktigt. Han vet inte det själv ibland. Och då måste man hjälpa honom så att det inte händer en olycka eller något. Jag kommer ihåg en gång när vi var på väg i bilen till Dortmund. Ja, Sonja, vi förstår. Du behöver inte säga mer. Det var bra. Jag tror jag ska ta mig en cigarett. Snälla Gunnar, drick det här. Nej, jag vill inte. Gunnar, jag förstår om du tycker att det här är jättekonstigt. Om du bara ville förstå så skulle du förstå. Så, nu vill jag gå ut. Nej, du kan inte gå ut bland de andra. Varför kan jag inte det? Nej, därför att... Gunnar, jag vet inte hur jag ska säga det. Men det är så att jag vill inte att Wennberg ska tycka att du är konstig. Att jag är konstig? Ta det lugnt med hjärtat nu. Det är inte du som är konstig, herregud. Nej, det är ju Annika. Annika? Ja, visst. Hon är ju på det hela tiden. Va? Ja, men på mig? Ja, men märker du inte det? Hon flörtar ju med det oförblommerat. Och framför Wennberg och allting. Vad är det för struntbrott? Nej, det är struntbrott. Hon sa det här till Sonja. Jag lustar för Gunnarsson. Ja, visst.
Du förstår att det är lite kinkigt att gå ut nu, va? Förlåt, var ska du gå? Nej, jag ska reda ut det här tramset. Ja, nej, jag är ledsen att jag behöver stoppa dig. Hur då? Vad har hänt? Ja, du är aggressiv också. Var är han? Jag vet, i badrummet tror jag. Okej, okay. Jag tar hand om honom och du ser till att få hem Wennbergs. Är du kvar i badsalen? Nej, Annika är ute och röker. Hej. Hej. Ja, det hände en liten olycka. Ja, jag förstår. Annika. Jag vet inte vad jag ska säga. Gunnar, vi behöver inte säga någonting. Jo, men jag vill. Jag förstår att du hade pratat med Sonja. Ja, tillräckligt tror jag. Men sånt här är ju ingenting som man kan styra över själv. Det är något som bara händer. Gunnar, snälla, jag vill inte prata mer om det. Jag vill bara att du ska veta att det är ingenting att skämmas för. Pappa, du kan komma ut nu. Vad är det? Ja, det var kul att ni kunde komma. Riktigt kul. Ja. Det är roligt om vi kan umgås över gränserna, så att säga. Mm. Det är kul. Ja, det blir ju lite sådär, vad ska vi säga, Molotov-Ribbentrop. Förlåt. Så, nu vill jag åka hem. Ja, jag tror att det är bäst så. Jaha. Vad hände med Gunnar? Nej, han skulle bara vila lite grann. Är han dålig? Absolut inte, nej då. Han är både frisk och normal, så att där, han är inte ens trött. Så att där finns det inget nyhetsvärde att gräva efter. Kan vi inte gå och prata med honom? Jo, det kan vi visst göra, men nej, jag tror vi hoppar det faktiskt nu. Ja. Du, nu måste du lyssna på mig. Jag vet vad du ska säga. Alltså, vadå? Att Annika är intresserad av mig, men jag har redan pratat med henne. Det är ingen fara. Wennberg kommer inte få veta. Nej, alltså nu blir jag nästan rädd. Hetsa inte upp dig. Du har fått i dig knark. Du är hög. Ja, det var ju himla synd att det skulle bli så här, men Gunnar får väl helt enkelt ringa imorgon. Men jag tror att vi alla är lite trötta efter en lång arbetsvecka. Du står alltså här inför en journalist som ska skriva en artikel om mitt liv och påstår att jag inte kan hålla tätt. Ja, men förlåt mig, jag visste inte vad jag skulle säga. Och jag som just stod på balkongen i hans fru och... Nej, det här är inte roligt. Nej, men det viktiga nu det är att vi får knarket ur blodet på dig. Jag känner mig inte det minsta drogpåverkan. Nej, men du är det och det märks. Jag har inte 112, ambulansen är på väg. Vi ska bara få en Wennberg ur huset så att du kan komma in i ambulansen utan att de märker det. Är du inte klok? Jag mår bra, säger jag ju! Pappa? Ja? Ska du gå in till Wennberg så här? Ja, så där då. Ja, tack i alla fall. Theo. Ja. Theo. Nu har jag ringt 112 för jag börjar bli orolig på riktigt. Har du ringt ambulansen? Ja. Men tänk om de kommer nu då? Då skriver han ju om det också. Ska ni inte öppna? Nej. Nej, pappas liv är viktigare än det här. Hej. Var inte det där, Ralf? Nej. Hej, jag är ledsen om jag stör mitt i middag. Hej, Ralf! Är det du? Det är jag. Kom in, vad kul. Ja. Oj, stopp! Vad är det i påsen? Ja, Ralf, vad är det för dig? Vad kallas sånt där för? Kosttillskott. Jättebra, kosttillskott, precis. Jajamensan, det är sån här träning. Ja, det är inte doping på något, det är inte något knarkpreparat på det viset. Utan nej, Ralf han håller på att träna muskler och sånt där. Så att det där är kosttillskott, precis. Ta kila iväg då och träna lite grann. Ja, det ska jag faktiskt göra. Jajamensan, hej. Kul att du kunde komma. Hej. Lycka till. Ja. Det är en härlig kille den här Raffe. Det är han verkligen.
Oj, vilken kväll. Ja, tänk om du skulle ha med en bråkdel av det här i din artikel. Då skulle folk vilja undra, tänker jag. Ja, jag skriver vad jag har sett. Ja. Hur menar du då? Vad har du sett? Du vet vad jag har sett. Vet jag det? Va? Ja, visst, förlåt. Theo, pappa kommer att bli urförbannad på dig. På mig? Men det är ju han som har knarkat. Gunnar måste lära sig att ta ansvar för sina egna handlingar, faktiskt. Det var kampanjmaterial för Malmö. 2000 ballonger och 500 hattar. Men vi måste stoppa dem. Vänta, hallå, vänta, ett litet ögonblick bara. Stopp. Det är väg. Det är inte knack. Han fattade rätt. Precis när det hade gått, då kom alla ballongerna, vet du. Känner på det. Det var det värsta skitsnack jag hört i hela min karriär. Nej, men tror du inte? Okej, titta här då. Det är konstigt. Tror jag skulle kunna göra så här om det hade varit knark? Det var någon den här porten som fått med narkotika i sig. Det jag säger till honom, vem är det? Det är inte det. Ja, men det kan du ta. Nej, men ni måste ju tro på det. Vem är det? Eller hur? Det är inte knark, herregud. Nej, det är det jag försöker säga. Till vem är det? Det är kosttillskott, fattar du? Nej, men du, titta, ska du ha lite? Man vill ju inte göra samma misstag som sina företrädare. Typ säga att internet är en fluga eller sjunga We Shall Overcome rakt ut i luften så där bara. Utan tvärtom, bli ihågkommen för någonting man själv gör. Nej, så att jag tycker att... Vad var frågan?